Åh, kära fina vänner. Här sitter jag i ett somrigt och varmt Los Angeles och firar jul. Och jag hoppas att ni har det bra där hemma. Jag hoppas också att ni... Man kan ju inte andas i den här. Man får ju andnöd. Hoppas att ni följer mig och min fina, fina vän Maria på vår roadtrip genom Sverige. Vi fortsätter ju såklart nästa säsong. Händer mycket roligt. Jag vill bara ge er, mina fina, fina vänner, några ord på vägen. Julen är här och lyser frid på jorden. God jul, mina fina älskade vänner.